Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i kvällens första lopp. Snabb ut till ledningen nummer tre, Nelix. Längre utifrån nummer fyra, Hilma Venit i rygg på ledaren ett, Fritjof som fjärde följare nummer sex, Space Love. Galopp i starten två, Extreme Sisu. Mitt i den första kurvan nummer tre, Nelix i ledningen, följs rygg av ett, Fritjof. Som trea på innerspår nummer sex, Space Love. Som fjärde, nu placerade i fjärde invändigt nummer fyra, Hilma Venit. Där bakom följer nio och Carl Channel Toma och åtta Full Point. 500 meter på kilometertiden 17,3 på ledaren nummer tre Nelix. Som har 1500 meter kvar till mål, följde rygg av ett Fritjof. Vi har som tredje häst nummer sex Space Love. Som fyra följer fyra Hilma Venit. Framåt först i andra spår en bit ner i kö nummer åtta Full Point. Det är nummer tre, Nelix i ledningen. Som har blivit totofavorit här kort innan start. Närmar sig 1000 meters passeringen framåt. Först i andra spår åtta, Full Point. 1000 meter på 18,2. I rygg på ledaren ett, Fritjof. Vi har som två i andra spår nummer nio, Carl Channel Toma. Tredje invändigt sex, Space Love. Fjärde invändigt fyra, Hilma Venit. Lucka till två, Extreme Sisu. Och fem, Filippa Hjärtorp. Drygt 800 meter kvar till mål. De ska strax ut på den sista bortre långsidan i längdens ledning. Där framme nummer tre, Nelix. Först i andra spår vandrar åtta Full Point. I rygg på ledaren har vi ett Fritjof. Andra utvändigt nio, Carl Channel Toma. Tredje invändigt sex, Space Love. Där bakom fyra, Hilma Venit. 1500 meter, kilometertid 17,5. Så går nummer tre, Nelix, in i slutsvängen av mindre än 500 meter kvar. Skuggad av ett Fritjof, kort lucka till åtta Full Point som trea. Som fjärde följer sex Space Love. Vi har då mitt i den sista kurvan med nummer tre, Nelix i ledningen, följd av ett Fritjof. Det är luckan ut till de övriga. Kvällens första lopp ser ut att stå mellan tre, Nelix och ett Fritjof. Först in på upploppet tre, Nelix. Här kommer nummer ett Fritjof ut i andra spår för att utmana. Galoppen har varit åtta Full Point. Det är tre, Nelix som leder med knappa längden för ett Fritjof som försöker här den sista biten och kommer något närmare. Grepp invändigt dock för kvällens första vinnare, Nelix.
resultat. Loppet Svensk Travsports Ungerserie treåringslopp. Här segrade nummer 3 Nelix Adrian Colgini. Tvåa blev ett Fritjof Johan Untersteiner. Trea nummer 6 Space Love Vejo Heiskanen. Ordningsfull 3-1-6. Segrande Nelix är uppförd av Patrik Russell AB Tyresö. Ägd av Lutfi Colgini AB Weberöd. Tränad av Lutfi Colgini och körd av Adrian Colgini. Välsar kretsen kring kvällens första vinnare. Nelix, välkomna till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Adrian Colgini, han inleder kvällen. Du får allt här då. Pappa äger. Ja, nej. Det står sig på programmet. Det är skönt. Han börjar bli black så han behöver lite pengar. Hur kommer det sig att han äger den här? Nej, men det är väl han och Uffe Eriksson som har gjort någon business där. Jag vet om att det var han som ägde Jänke Bash tidigare och då vill pappa köpt den av honom. Var du orolig sista biten? Ja, man vet ju inte vad man har i rygg men jag kände att jag har en häst som har moral och det var en... Hur känner man det? Eller läser man det i programmet? Nej, men jag kan ju hästens stam. Det är Raja, de jobbar hem. Och han sprang och skiftade lite med öronen och väntade in de andra lite grann. Så fort Johan Undstander klev ut i andra spår så svarade han väldigt ärligt. Det var ett snabbt slutvarv. Hur upplevde du det? Nej, eller har du koll på hur det gick? Ja, det gick väl under kant 14 sista varvet. Ja, och 12,5 sista 5. Ja, det var riktigt bra för de här gröna treåringarna. Alltså, det är sjukt vilka tider man ska ner i för att kunna vinna med dem direkt. Men det är tur att man hade i ordning hästen och det är rejäl häst. Det finns mycket utveckling av dem. Ni har haft väldigt bra hingstar genom åren som ni har haft själva. Men just den här feelingen man har kring Raja Mirchi och Joke Face nu med de här egenuppfödda Face-hästarna. Har ni varit i närheten av det innan? Nej, verkligen inte. Det är två exceptionella hingstar som hade både tidig talang och kapacitet och även stammen på sin sida. Så det känns riktigt bra att vara med och äga en sån hingst som Raja och sen har ju Joke några riktigt fina hästar där man som kan blivande av ens hingstar. Men ja, det är tur man har sådana hingstar i ryggen alltså. Tillbaka efter en liten semester i USA. Du var med Mosaic Face direkt. Är du laddad för säsongen nu? Ja, väldigt. Och pappa också. Han springer runt och hemma med eld i röven. Så det är bara att hålla i sig, spänna fast sig och inte trilla ur. Grattis. Tack. Adrian Colgini säger det när inleder med pappa Lutvis Nelix efter Raja Mirchi på en self-process mödrarna som vinner 50 000 kronor i Svensk Travsports Ungerserie. Här kommer då kvällens första segerreplering i Svensk Travsports Ungerserie nummer 3 Nelix tränad av Lutfi Colgini, körd av Adrian Colgini. Spelsiffror då från lopp 1. Här segrade 3 Nelix Adrian Colgini.